Passningen är lite dålig så Griffin kan inte skjuta. Istället blir det Denzel George med 7 sekunder på skottklockan och då sätter han den. Och Ale som är lite tveksam, svår passning men den går fram. Denzel George har bråttom och driver hela vägen, gör det jättebra. Och den där med George öppen här men han driver själv hela vägen och då läser George igen. Ja, är matchens lirare så här. George möts av Caldwell. Se till i alla fall att skiva returerna petar ut den där så ska vi börja om. Och då är det Denzel George som fortsätter att attackera. Det han gjort hela matchen och han gör det på ett alldeles strålande sätt.